men jag känner att det kan man göra. Det har gått bra ändå med alla dina äktiga. Du bara, nej, nu ska vi ha med det. Ta tillbaka allt, John. Allt! Så jag tror att vi gärna ska ha 800, det är 800. Jag kommer att swisha över till dig sen. Ja, jag är redo i alla fall. Nej, du bara dissar mig. Det här kommer bli en helt crazy match som kommer nu. Känner du på mig? Jag känner på mig att det här kommer bli galet. Eller nej, det kanske inte blir galet. Jag vet inte, jag vet inte vad jag ska prata om. Det är ju lite lethal alltså, så man måste få använda båda sitt språk. They found in Sonic. Who will emerge the champion? Fly on the wings of love. Nej, jag hade tänkt att kasta det faktiskt. Nej, det blev bra. Fly on. Super. Nej, jag har skjutit ingenting. Jag måste gå och kolla på det. Vad är det? Jag bara, nu jävlar så få. Så få. Då tröker jag någonting. Oj, det är så man gör alltså.
inte hans ljud. Det kan vara lite falskt, det kan vara lite... Opa homo style. Han ser när han ropar där. Ja, han gör fan det så bra. Ja, han säger ha. Nästa vecka kommer inte jag kunna spela att jag ser den nu för en gång. Då gör jag den. Det är en match. Det är en man och dricker den fula kuba och gammeldans. Are you ready? Om du väntar dig på sista smällen. Hur långt är du nu då inne på the game?
10%. Ja, eller ja, för det är väl ganska baserat på hur långt det kommer att vara. Jag är inte helt som spel. Ja, precis. Jag fick... inte riktigt. Det ligger på en stadig 50, 60. Ja. Men hur går det på Search Deluxe, Ola? Mr. Anti-Air. Chips eller? Nej, nej, inte två gånger fel. Sticken i väggen, bara, wow, vad menar jag, wow. Lina bara, vad är det gubben, bara slå ner den, bara, wow, wow. Du fan är crazy, Ola, du skulle fan vara glad för det. Okej. Mm. Alltså idag är det din dag. Så om det är snabbt eller så om det är långsamt. Så om det är långsamt, då tänker jag typ på andra världskriget eller något sådär, vad fan det var. Nej, men Peter, vad fan? Ooh, vilken backdash. Det var så right through me. Var du röstig igår då? Vann ditt parti som du ville skulle vinna? Vad sa du? Nej, jag röstade faktiskt inte. Jag trodde det var spam så jag slängde det för en gång. Jag tycker inte om att få sånt här. Nej, men jag så slängde jag. Det kom en massa valbroschyr så jag måste ha slängt den. Tillsammans med allting. Inte för att jag hade röstat ändå, men... Nej, jag vet. Jag förstår mig på sånt där. Du är min... You're my politics, Ola.
Nej, jag skulle ha röstat, men jag är inte så att jag vet inte ens om någon står för. Jag vet att det är någon som är illa omtyckt i Sverige, sen är det typ resten av det. Yeah. Jag röstade på Pirate Bay, de finns här. Jag röstade på Pirate Bay. Du bara, du tog din röst på Kazaa, jag hörde det nog. Kazaa, my friends! Jag röstade på Lenin och Stalin. Tänkte att de skulle få en andra chans att göra allting rätt igen. Men det är så att man får ta ut det. Du får vara med i lilla kan. Det är väl inne sånt här med fascism och sånt i Sverige nu, va? Va? Nej, inte det. Nej. Lena har en representabel man. De var sen marxister, vet du va? Ja, kanske det är snabbare sätt att bli ovän med någon, alltså med till dig och mig, men alltså generellt sett. Fan, de smutskastar varandra såhär på Emily berättade, du såhär Facebook-vän bara, men alla som röstar på det partiet kan ta bort mig, ta bort mig som vän. Okej! Okay. Vi sa det socialdemokraterna som var. Vem menar med det? Okej. Ah. Jag röstade på Svete, okej. Nej, det var, jag tänkte på ett annat sätt än du sa. Ja, nej men okej, då förstår jag. Aj, aj, aj. Skitnöjd, han kom fram. Blöta sig på arsch.